Nej men hej på er. Nu är jag hemma igen efter en midsommarhelg som har varit allt annat än lugn. Vi startade ju med att spela i Österfärnebo i fredags på midsommarafton. Sen drog vi upp till Sveg på midsommardagen och både Österfärnebo och Sveg blev riktiga partygig. Ordentligt med folk båda kvällarna och riktigt jäkla kul helt enkelt. Ni som följer Platina Music på Facebook, ni har säkert sett vår lilla video ifrån Sveg där vi kör Stadius, Tommy Körbergs gamla Melodifestivalvinnare från någon gång på 80-talet var det väl, slutet av 80-talet. Riktigt trevlig liten låt som vi blev riktigt förvånade när en 300-400 ungdomar för det första önskar den och för det andra så ställer sig och sjunger med i princip hela låten. Refrängen, det har varit en jättestämning på torget i Sveg. Jag vill tacka lite folk. Hassan på pizzerieknuten uppe i Sveg lär jag tacka för att vi får komma till dig och spela. Riktigt kul. Pernilla och Thomas får vi inte glömma som reste hela vägen från Storvik upp till Sveg för att se oss i Platina. Och vill vi tacka er för hjälpen med att rigga och packa ner också. Jag tror aldrig vi har packat så snabbt som vi gjorde på midsommardagen. Men det var ju för att vi var fyra stycken och inte bara två som vi brukar vara. Det tog halva tiden, men det var ju dubbelt så mycket folk som var med och hjälpte till också. På onsdag då ska vi göra årets märkligaste gig alltså. Vi ska spela med Platina på Säters mentalsjukhus. De har alltså musikunderhållning för de intagna på mentalsjukhuset. Vi har blivit bokade, vi ska dit på onsdag och lira lite. Vi får se om det blir vlogg ifrån Säters mentalsjukhus. Inne tror jag inte att det blir, men vägen dit kanske och lite utanför och sådär. Säter, de ska ha ett väldigt intressant museum där som tar upp historien bakom Säters mentalsjukhus. Får vi se om man får någon möjlighet att gå och titta på det när man ändå är i Säter. I Säter, det var vi spelade på en pizzeria, restaurang eller vad 17 det var. För några månader sedan är det väl faktiskt. Ja hörni, jag ska tacka för mig. Det var allt jag hade att komma med för den här gången. Tack ska ni ha.